känner i kroppen. En del då. Aktiverad, då lär man själv parera
Och då är det inte säkert att man hinner göra det alla gånger. Så när skopan glider av stenkanten eller bergkanten och man arbetar så här nära in till väg, då är det väldigt, väldigt lätt gjort att skopan eller tiltcylindrarna åker in i väggen. Man hinner inte parera. Så då brukar jag ha låten... Vad fan var det där då? Då brukar jag låta den där mjuksvängen vara avaktiverad. Men den är ju väldigt lätt i spakarna. Den svarar bra på kontrollerna. Det är vissa övergångar mellan funktioner som jag kanske skulle vilja ha haft lite mjukare.
om vi kommer på någon berg här då. Hoppas väl inte det, eller ja, det vore väl bra faktiskt, så vi är lite oroliga för den här kanten.
nedan. Ja, gå ut och prata lite grann då.